Hej FB! Här kommer en ny uppgift som ni ska jobba med hemma. Skriv av meningar i dåtid och det är verben som finns i framåt på sidan 173. Det är framåt B-boken, sidan 173. Det finns också i häftet som ni fick hem. Dåtid, det är igår, förra veckan, förra året. Och så tar vi första verbklassen, verb 1. Tittade, jag tittade på TV. Pratade, jag pratade i telefon med min mamma. Talade, jag talade med min lärare om läxan. Arbetade, jag arbetade med min pappa i butiken, eller affären är samma ord. Lånade, jag lånade en bok på biblioteket. Här kommer verb 2. Läste, jag läste om Mira, Reza och Leila. Köpte, jag köpte medicin på apoteket. Tänkte, jag tänkte på mina släktingar i hemlandet. Åkte, jag åkte buss till Uppsala. Verb 3, bodde. Jag bodde i Afghanistan. Mådde, jag mådde bättre efter att jag tagit medicinen. Sydde, jag sydde en fin klänning. Verb 4. Gick. Jag gick till stationen. Åt. Jag åt frukost. Satt. Jag satt och väntade på tåget. Kom. Jag kom i tid till skolan. Sov. Jag sov längre på min lediga dag. Drack. Jag drack en kopp te. Träna på alla verben och skriv av meningarna. Jag hoppas att ni skriver dagbok varje dag, 5 meningar i läxa som vi har kommit överens om. Lycka till! 1B.